Jag är mycket glad att vara tillsammans med er här ikväll. I'm very happy to be together with you here tonight. Jesus är här mitt ibland oss ikväll. Jesus is here among us tonight. Är du här ikväll? Are you here tonight? Fire tonight. Illegal. Amen. Jag älskar Nigeria Church. I love Nigerian Fellowship. Jag har varit i många Nigeria Church. I've been to many Nigerian Fellowship. Och talat Guds ord. And spoken the word of God. Jag har varit i Sverige Nigeria Church. I've been to the Swedish Nigerian Church. Inte så länge sedan. Not so long time ago. Och det var fire ifrån himlen. And there were ill from heavens. Det är viktigt att vi öppnar för Gud ikväll. It's important you open for God tonight. Gud har någonting för dig ikväll. He has something for you tonight. Han vill möta med dig ikväll. He will meet with you tonight. Han vill fylla med helande och kraft ikväll. He will fill you with Holy Spirit and fire. Halleluja! Amen. Jag är mycket glad att vara här. Vi ska. Happy here tonight. We jag ska snart till Afrika. Soon I'm going to Africa. Första juli reser jag till Uganda. 4th of July, go to Africa. Och jag kommer att crusade där. I will have a mass meeting there. Och jag kommer vara en hel månad. And a whole month there. Nu i juni månad ska jag till England, London. Now in June I go to England, London. Och Gud är god, han bara öppnar nya dörrar för God mig. God is good, is open door after door. Jag har öppningar i hela Afrika. I have openings all over Africa. Även för inbjudan till Nigeria. Even invitation to Nigeria. Och jag bara tackar Gud för detta. I just thank God for that. Halleluja! Jag hoppas du vill möta Jesus ikväll. I hope that you have been met by Jesus tonight. Ikväll kan du få dricka av källan från himlen ikväll. Tonight you can drink by the spring from heaven. Bara ta för dig ikväll. Just receive tonight. För Gud har någonting för dig ikväll. Does God have something with you tonight? Är du här så slipper du ikväll? Are you here tonight? Är du här ikväll? Lyft din hand om du är här ikväll. If you're here tonight, lift up your hand. Amen. Jag vill att du ska vara med i publiken. I want you to join us, the crowd here. Amen. Halleluja. Amen. Det fjärde mötet den här din jag har. This is the fourth meeting I have this weekend. Jag har mycket, mycket starka möten i Tönsberg. Got very powerful meetings in Tönsberg. Igår kväll var det mycket mäktigt möte av den helige ande. Last night it was such a powerful meeting. Jag var i Betesdomen igår kväll. I was up north in the city here. Och det var mycket starkt av den helige ande. Very powerful the Holy Spirit. Och Jesus är densamme här ikväll. And Jesus is the same here tonight. Ikväll kan du få dricka av den levande källan. Tonight you can live by the living spring. Vi ska leva av den levande källan varje dag. We shall live by that living spring every day. Halleluja! Amen. Är du här ikväll? Are you here tonight? Jag vill ha lite halleluja här ikväll. I want to have some hallelujah here tonight. Evangelister vill att du ska vara med, vet du. Evangelist, we want you to join. Ikke sant, är det inte så? Right, isn't that true? När vi talar Guds ord så ska du vara med. When you speak the word of God, you should join. Amen. Amen. Halleluja. Ska vi börja läsa här Guds ord? We shall start to read here the word of God. Ska vi läsa från Johannes evangelium, det sjunde kapitlet? From John 7. Johannes 7. Gospel of John 7. Kanske du går och bär på saker och ting i ditt liv ikväll. Maybe I'm carrying around things here tonight. Så du inte kan prisa Gud. So you cannot praise God. Men ikväll kan du bli fri. But tonight you can get free. Så du kan börja prisa den levande Gud. So you can start to praise the living God. Amen. Det står i Johannes 7. It's written in John 7. 37 och 38. Verse 37, 38. Ursäkta, jag talar svenska här. Ja, excuse me, I'm talking Scandinavian. Kanske tänker du som reser över hela världen och inte kan engelska. You maybe think he's traveling all over the world but you don't speak English. Ja, det går jättebra när någon tolkar. Oh, that functions nice when someone is doing interpretation. Det står så här. And it's written like this. På den sista dagen, den största i högtiden. On the last and greatest day of the feast. Stod Jesus och ropade. Jesus stood and said. Om någon törstar. In a loud voice, if anyone is thirsty. Så kommer han till mig och drick. Let him come to me and drink. Frågan är här ikväll, är du törstig för Gud? The question here tonight, are you thirsty for God? Vi må ha en törst efter Gud varje dag. We need a thirst for God every day. Vi må ha en hunger efter Gud varje dag. We need a hunger for God every day. Törstar du ikväll? Are you thirsty tonight? Är du törstig ikväll? Are you thirsty tonight? Du kanske bara törstig på kaffe och brus. You may be only thirst for coffee and sweet things. Men du kan få dricka av den levande källan ikväll. But you can drink from that living spring som, tonight. Som flödar här ikväll. That flows here tonight. Så bara ta för dig ikväll. So just receive for yourself tonight. Här står det på den sista dagen som var den största i högtiden. It's written here on the last day of that greatest feast. Alltid när vi kommer till Guds hus. All the time when they come to the house of God. Så är det fest. There is party. Vi är fest. We have a party. För Jesus är där. But Jesus is there. Och varje möte vi har så ska vi ha en förväntan. And every meeting we have we should have expectation. Vi må ha en förväntan i våra liv. We need to have expectation in our life. Vad Gud har för dig och mig. What God have for you and I. Han har någonting fantastiska saker för dig ikväll. He has something marvelous things for you tonight. Han har överraskningar för oss ikväll. He has surprises for us tonight. För dig ikväll. For you tonight. Som längtar efter Gud. Who longs for God. Här var en stor högtid.
Here was a great feast. Her var ingen vanlig menneske som ropa det. Here was not just a normal person. Her var det Jesus som ropa det. Here was Savior shouting. Om någon törstar så kommer han till mig. If anyone thirsts, he comes to me. Och det är frågan ikväll. And that's the question tonight. Varje gång vi kommer till Guds hus. Every time we come to the house of God. Ska vi ha denna törst I vårt hjärta. We need to have the thirst in our hearts. Och vi ska ha denna hunger för Gud. And we need to have the hunger for God. För att få mer av Gud. To get more from God. För att dricka mer av kilden ikväll. To drink more from that source tonight. Amen. På den sista dagen, den största I högtiden, stod Jesus och ropade. On the last day of that greatest feast, Jesus was standing and shouting. Detta handlar om Jesus, mina vänner. This is about Savior, friends. Det handlar inte om dig eller mig. It's not just about you and I. Men det handlar om Jesus. It's about Jesus. Kära vänner, spring inte här, kan ni komma ner? Precious friends, please don't run back and forth. Kom och sätt dig, Anneli. Please come and sit down. Anneli? Kom och sätt dig och inte spring så mycket. Please don't run around. Vi måste vara stilla här. Let's be quiet here. Halleluja, vi måste vara inför Gud och we have to be in before God. Så vi inte springer hela tiden. So let's not just run around all the time. Så lyssna till Guds ord. Listen to the word of God. Halleluja. Om någon törstar så kommer han till mig. If anyone thirsts, he comes to me and drink. Den som tror på mig ur hans innersta. The one who believes in me from his innermost. Skall strömmar av levande vatten flytta fram. Streams of living water will flow forth. Vi alla troende här ikväll. We are all believers here tonight. Nu ska det vara strömmar I vårt inre. So there is a stream in our innermost. Varje dag. Every day. Som flyter fram. That flows forth. Prisa våra Herren. Blessed be the Lord. Mina vänner. My friends. Vi tränger en att vi ger oss mer för Jesus. We need that we just give more of us to Jesus. Vi står emot all religiositet. We're standing against all forms of religiosity. Vi bryter all religiositet. We break all religiosity. Vi må gå med Gud idag. We have to go with God today. Vi vet att Satan han rasar. We know that Satan is roaring around. Satan rasar idag. Satan is roaring around today. Jag fick höra. I got to hear. En god vän till mig. A good friend of mine. Har blivit mördad. Was killed. En missionär. Missionary. 64 år gammal. 64 years old. I Shien. Here in a city to the south. Han har byggt upp församlingar I Burundi. He has built up a fellowship there in that area. Det var en man som mördade honom. A man murdered him. Det var fruktansvärt. It was terrible. Det var en chock för mig. It was a shock for me. Att han hade en sån. Och han bara gav hela sitt liv för Afrika. He just gave all of his life for Africa. Och han skulle snart till Afrika igen. And soon he would go to Africa again. Men nu han hemma hos Herren. But now he's home with the Lord. Han hemma hos Herren. He's home with the Lord. Vet att Satan rasar idag, vänner. You know that Satan is roaring today. Därför så vet vi att vi har en stor Gud som är mäktig. But we know we have a great God that is powerful. Gud är större än Satan. God is greater than Satan. Det är Jesus som är Herre. Jesus is the one. Det är han som är herre här ikväll. He's the one who is Lord here tonight. Han ska vara herre I ditt och mitt liv. He will be Lord in yours and mine. Varje dag. Every day. Leva nära Jesus. Live near to Jesus. Leva nära korset. Live near to the cross. Leva nära strömmarna. Live near to the streams. Leva nära den helige ande. Live near to the Holy Spirit. Och det är det vi behöver. And that's what we kan inte leva utan den helige ande. We cannot live without the Holy Spirit. Vi behöver den helige ande varje dag. We need the Holy Spirit every day. Dricka från kilden varje dag. Drink from the spring every day. Som helig ande varje dag. Yes, just bath in the Holy Spirit every day. För att vi ska bli starka. So we will be strong. Inte starka I oss själva. Not strong in ourselves. Men I hans mäktiga kraft. But in his powerful might. Prisa vare Gud. Amen. Följ med mig I Isaiah 43. Follow me in Isaiah 43. Kanske det till någon då den här bibelordet ikväll. That could be to someone this word tonight. I Isaiah 43 och 18 versen. Chapter 43 verse 18. Tänk inte på det som har hänt. Forget the former things. Bry dig inte det som förr har varit. Do not dwell in the past. Men män som är här ikväll. But we who are here tonight. Se inte tillbaka. Don't look back. Många gånger så är det så lätt att vi ser tillbaka. Many times it's easy just to look back. Vi ser tillbaka vad som har varit med dem. We look back what we have joined. Men mina vänner, vi tackar Gud för tiden som ligger bakom. But my friends, we thank for the time that is behind us. Men det är en ny tid för dig idag. But it's a new time for you today. En ny tid för dig här ikväll. A new time for you here tonight. Så du som har problem. So you have problems. Se inte tillbaka. Don't look back. Glöm allt som ligger bakom. Forget everything behind. För Gud har något nytt för dig. Because God has something new for you. Halleluja. Amen.
Glöm alla människor som har sårat dig. All people have been painful to you. Glöm och förlåt. Forget and forgive. Förlåt och glöm. Forget and forget. Allt ligger bak. What is behind? Vet du det? Do you know that? Vet du att människor förlåter? That people we can forgive. Men de glömmer aldrig. But some people never forget. Men Jesus han förlåter. But Jesus forgives. Och han glömmer. And he forgets. Är det bra? Isn't that great? Jesus han glömmer. Jesus, han kommer aldrig ihåg genom min synd. He don't remember yours and my sins. Den är borta. It's away. Den är förlåten. It's forgiven. I Jesu namn. In the name of Jesus. Tänk inte på det som har hänt. Bry inte om det som har varit. Don't think about what is before and what happened before. Se, jag gör något nytt, står det. Look, I'm doing something new. Gud gör någonting nytt i ditt liv. God does something new in your life. Under tiden vi talar Guds ord, så gör Gud någonting nytt i ditt liv. When we preach the word of God, God is doing something. Och när vi kommer på möte, and when we come to meetings, så ska vi växa, du och jag. We shall grow, you and I. När vi hör Guds ord, when we hear the word of God, så ska vi växa. We should grow. Och nästa möte som kommer, and the next meeting coming, ja, då ska du växa ännu mer. Then you should grow even more. Och du växer ännu mer. And a little more. Mer och mer. More and more. Så du blir stark nästa gång du kommer på möte. You get strong next time coming to meeting. Amen. Vi är här för att höra Guds ord. We are here to listen to the word of God. Vi kommer inte för att bara träffa varandra. We don't come just to meet. Men vi kommer for att höra Guds ord. We come to listen to the word. För att växa. We should grow. I hans mäktiga kraft. In his powerful might. Paulus säger. Paul says, vi ska arbeta på vår frälsning. We should work on our salvation. Varje dag ska vi arbeta på vår frälsning. Every day we should work on our salvation. Mina vänner, vi ska gå vidare, du och jag. My friends, we should walk. Gud har någonting for dig. God has something for you. Han har någonting nytt för dig ikväll. There's something new for you tonight. Och det ska vi ha varje längtan när vi kommer till Guds hus. And always we should long for that. Ikväll går jag för att möta Jesus. Tonight I go to meet Jesus. För att få ett möte med en levande Gud. To have a meeting with the living God. För Gud ska tala till mig ikväll. God will talk to. Prisa vare Herren. Blessed be the Lord. Det står i Isaiah 44. It's written in Isaiah 44. Står det så här i den tredje versen. In the third verse like this. Ty jag skall utgjuta vatten över det som törstar. For I will pour water on the thirsty land. Och strömmar över det torra. And streams on the dry ground. Jag skall utgjuta min ande över dina barn. I will pour out my spirit on your offspring. Min välsignelse över dina avkomlingar. And my blessing on your descendants. Herren vill utgjuta vatten över det som är torrt. The Lord will pour water on what is dry. Du vet, en som är ute i öknen. For one out in the wilderness. Han gör allt för att få lite vatten i sina läppar. He does everything to get water on his lips. Han ger sig aldrig. He never give up. Så är det också med dig och mig. The same is with you and I. Vi ska aldrig ge oss. We should never give up. Vi får ett möte. We want to have a meeting. Med den levande Jesus. With the living Jesus. Amen. Vi har många prövningar på vägen, du och jag. We have many testings, you and I, on the ways. Ja, de säger predikanter då. Här är förkynnare som den onde vill åt mest. Some people say that the preachers and these pastors, that's what the devil is mostly attacking. Jag hade en väldig attack från den onde här om dagen. And a certain attack by the evil the other day. Jag kommer och sitter och kör en bil. I'm driving, sitting in the car. Min fru och jag på Söland. My wife and I are in the south. Och jag var på väg till en pinsekonferens. I was on my way to a Pentecostal conference. Vad hade du gjort? What had you done? Helt plötsligt så stoppar bilen. Suddenly the car stops. Helt plötsligt. Suddenly. Jag får köra in till höger. Well, I'm going to the right side. Och det första jag tänker på. The first I think on is. Oh, nu missar jag mötet ikväll. Oh, I'm losing that meeting. Ah. Nu missar jag mötet ikväll. Now I miss that meeting tonight. På Sörlandet i Våxbygd. In the south there in the village. Men du vet, man får inte tappa motet. But you know, don't give up. Ja, och kämpa vidare ändå. You have to just continue fighting. Så jag ringde bara bärgningsbilen. So just calling for the rescue car. Oh, jag är med naff. I'm joining that club. Oh, så det kostar ingenting mig. Cost me no money. Men ändå så fick vi lämna in den på verkstaden. But still we had to leave it for the workshop. Oh, vi var tvungna att ta bussen till Kristiansand. And we had to take the bus to that place. Men vi visste att Gud skulle göra någonting i mötena. But we knew that God would do something in the meetings. Gud kom mäktigt i dessa möten. God came powerful in these meetings. Fienden försökte att stoppa mig. The enemy tried to stop me. Men här stoppas han inte i Jesu namn. But he's not going to stop anybody. Vi ska inte böja oss för djävulen, du och jag. They're not going to
God for the devil, you inte en enda millimeter ska han få. Not even a single millimeter. Det är Jesus som ska få allt. Jesus is gonna have all. Han ska få allt. He will get all. Och vi hade dessa möten. And we had these meetings. Och jag skulle ju hämta den här bilen också då. And I should pick up that car also. Och jag fick åka buss hela en hel dag ända hem. A whole day I was driving in bus. Och vi skulle ändå ha möten nu den här helgen i Tönsberg. Also this weekend we should have meeting here nearby. Och vi hämtade bilen. We picked up the car. Och han går bra nu. And now it drives nice. Och vi hade härliga möten i Tönsberg. Glorious meetings in Tönsberg. Men du ska veta om man tror på den levande Gud. You should know when you believe in the living God. Så kan vi få prövningar. We can have testings. Men det är viktigt när prövningens stund är där. But when the time of testing is there. Att vi inte låter motlöshetens ande komma över oss. So we are not downtrodden in that moment. Men jag vill tacka Gud i alla livets förhållanden. But I will thank God in all life's circumstances. För Gud han är med oss. God, because God is han lämnar oss aldrig. He never leave us. Han är med oss i oss kraft. He is with us and give us power. Prisa vår Gud. Blessed be. Har du haft problem med din bil någon gång? Lyft en hand för sig. Have you got any problem with your car? Ingen. Lift up your hand. Ni har väl bilar in i Afrika också, i Nigeria. Nigeria. Halleluja, men vi har en Gud som är med oss. We have a God that is with us. I problemen så är Gud där. In the problems, God is there. Så vi ska inte ha någon fruktan, du och jag. So we should have no fear. Vi ska inte ha någon fruktan för Satan. No fear for Satan. Men det är en annan sak att frukta Gud. It is another thing to fear God. Det som har respekt för en människa. The one who have respect. Vi ska for ha respekt for Gud. You should have respect for God. Amen. Praise God. Så mina vänner, det var bara en sak i parentes. So my friends, that was a little thing on the sideline. Som vi får berätta när vi är på vägen. So we have to battle a little when we are on the way. Många när man berättar om vad Jesus gör. When you tell about what Jesus does. Så är det många som missförstår. Some people they misunderstand. Och så säger de, ja nu står han där och berättar om sig själv. So people say now he's just talking about himself. Nej då, Paulus han berättade om sina missionsresor. No, Paul talked about his mission traveling. Så vi har rätt att berätta om vad Jesus gör också idag. So we are right to tell about what Jesus do even today. Gud är god. God is good. Han är stor. He's great. Han är mäktig. Powerful. Han kan göra vad han vill här ikväll. Han kan sätta dig fri ikväll. Han vill hela dig ikväll. Han vill fylla dig med eld från himlen ikväll. Halleluja, bara så ta för dig. So just receive. Bara släpp det loss i den helige ande. Yes, just get loose. För han har någonting för dig. He has something for you. Prisa vare Herren. Blessed be the Lord. Amen, amen, amen. Och här står den. And here's written. Jag ska utgjuta vatten över det som törstar. I will pour out water on the thirsty land. Och strömmar över det som är torra. A stream in the dry ground. Jag ska utgjuta min ande. I will pour out of my spirit. Över dina barn. Over your children. Min välsignelse över dina avkomningar. And I will spring up like a grass. Gud vill utgjuta sin ande över allt kött. God will pour out of his spirit on all flesh. Han kommer att göra det sista dagarna. He's going to do it in the last days. Vill du vara med? You want to join? Vill du vara med och vara fylld av helig ande? You want to join and be filled with the Holy Spirit? För det är den helige ande som gör någonting med dig och mig. Because it's the Holy Spirit that does something with you. Det är den helige ande som förvandlar ditt och mitt liv. The Holy Spirit changes your and my life. När vi får uppleva den helige ande. So where we experience the Holy Spirit. Då vill vi vara med och rädda världen för Gud. Then we want to join and save the world for God. Det är därför vi är satta i den här världen. That's for we are placed in the world. Vi är inte satta i den här världen för att förbanna. We are not placed here in the world to curse. Men vi satte den i världen för att välsigna. We are placed in this world to bless. Vi satte den i världen för att vinna människor för Gud. We are placed in the world to win people for God. Så vi kan nå många med oss hem till den underbara himmel som ligger framför. So we can reach and have many with us to that wonderful heavens. Och det är därför vi behöver kraften. And that's why we need the power. Det är därför vi behöver den helige ande. That's why we need the Holy Spirit. Som aldrig förr. Like never before. Jag ska utgjuta min ande. I will pour out my spirit. Det är Gud som ska utgjuta sin ande över dig och mig. There is God who's going to pour out his spirit on you and I. Står det i Bibeln, Gud smorde Jesus med den helige ande. It's written in the Bible, God anointed Jesus Christ with the Holy Spirit. Gud som ska salva dig och mig med den helige ande. So God is going to anoint you and I with the Holy Spirit. Vet vad som hände när Jesus gick på jorden? You know what happened when Jesus walked on the earth? Många kom till tro på honom. Many came to believe in him. Under och tecken skedde. Signs and wonders happened. Och andar for ut i Jesu namn. Evil spirit went out in the name of Jesus. Gud är densamma idag. God is the same today. Han är mitt ibland oss ikväll. He's here in the middle of us tonight. Vi kan
kan inte se honom med blotta ögat. You cannot just see him with normal eyes. Men han är här med sin ande kväll. But he's here with his spirit. Han kallar på dig. He calls on you. Du kanske får hjärtebank ikväll. You maybe have your heart beating. Gud kallar på dig ikväll. God is calling on you. Att komma tillbaka till korset. And he wanted to come back. Att komma tillbaka till Gud ikväll. And to come back to God. Att komma tillbaka till källan ikväll. Come back to the source. Och dricka ifrån den levande källan. And drink from that living spring. Amen. Det står så här i den fjärde versen. It's written like this in verse 4. Så att de växer upp mitt ibland i gröda gräset. They will spring up like grass in the middle. Som pilträd vid vattenbäckar. Like poplar trees on the flowing streams. När vi sätter ett träd. When we sit in a tree. Så ska vi sätta det så långt ner som möjligt och nära vatten. That tree we have to put low down near to water. Då vet vi att det växer. Then we know it's going to grow. Och därför är det så viktigt för dig och mig också. So it's so important for you and I also. Att vi är nära vattnet. We are near to the water. Då vet vi att vi växer. Then we know that we will grow. Vi växer inte oss själva. We cannot grow in ourselves. Men i hans mäktiga kraft. But his mighty power. Många gånger så säger vi kan ingenting. Many times we say we cannot do anything. Egentligen så kan vi ingenting heller. Really we cannot do anything. Men du kan allting i Jesus. But all you are able to do in Jesus. Många gånger så säger vi har ingenting. Many times we say we have nothing. Egentligen så har vi ingenting själva. Really we don't have anything in ourselves. Men vi har allting i Kristus. But we have all in Jesus Christ. Är du med på det? Vi har allting i Gud. We have all in God. Halleluja, pris i Gud. Så att det växer upp mitt ibland i gröda gräs. So it's growing up there in that green grass. Som pilträd vid vattenbäckar. Like this special kind of trees near to the water. Tänk, många som vill vara en vattenrik hage, lyft en hand du som vill vara. If you want to be a garden rich of water, raise up your hand. Och där vill vi vara. And there we want to be. Där vill vi dricka. We want to drink there. Halleluja, pris Gud. Här om kvällen så talar jag om att dricka vinet från himlen. The other day I was talking about drinking the heavenly wine. Och det vinet som vi dricker ifrån himlen. And you know the wine we drink from heaven är mycket starkare än det vin som är i världen. And it's much stronger than the wine in the world. Det är annorlunda. Halleluja, glory. Prisa vare Gud. Och det vinet som vi dricker ifrån himlen, du och jag. And the wine we drink from heaven, you and I. Det vinet. That wine. Är mycket starkare. It's much stronger. Du blir mycket fyllare av det vinet, ska jag säga dig. Drunk by that wine, I tell you. Än det vin som är i världen. And the wine in the world. Och det vinet som du dricker. And the wine you drink. För all baksmälla, för all ont i huvudet. Yes, no headache after that. Men där blir du så välsignad. But you get so blessed. Och där blir du så glad. And you get so happy. Och där blir du så full. You get so full. Och när du kommer ut här ikväll. And when you come out here tonight. Och går du så här. And it goes like this. Och så kommer människor till dig. And people come to you. Vad är det för vin du har druckit? Oh, what kind of wine have you drunk? Oh, jag har druckit det himmelska vinet. I'm drinking the wine of heaven. Och de vill uppleva det också. They will also want to experience. Det, mina vänner, det är viktigt här med vinet. My friends, it's so important with men det himmelska vinet. The heavenly wine. Vi som är troende. We are believers. Ska inte dricka vin. Should not drink wine. Oh, det är så mycket vindrinkande i våra kyrkor. There are so many people drinking wine in the churches. Nej, vi ska inte dricka vin. No, we are not going to drink wine. Vi ska dricka det himmelska vinet. Gonna drink the heavenly wine. Är det inte sant? Isn't that lyft en hand du som tror att jag lift up your hand talar sanning. That. Är det sant? Is it true? Ja, jag tar lite vin för det mage, ska vi säga. Oh, we take some wine for our stomach, you say. De ska alltid ha ursäkter, vet du. They always have excuses, you know. Men halleluja, avhåller mig från allt sådant. I stay away from everything like that. Jag vill bara fyllas av det himmelska vinet. I only want to be filled with the heavenly wine. Uppleva Guds kraft. Experience God's power. Och gå vidare med Gud. And walk further with God. För Gud har en plan för oss. He has a plan for us. Han har en plan för dig som är här ikväll. He has a plan for you are here tonight. Du kan inte ha ena foten i världen. You don't want to have one foot in du kan inte ha ena foten på Guds sida. And one foot on the God's side. Vi måste ha bägge fötterna på Jesus sida. You not have both feet on om vi ska få uppleva ett segrande liv. If you want to experience a victory. Tillsammans med Gud. Together with God. För Gud vill bruka dig. Because God will han vill you. Använda dig. People, has att du ska vinna dina landsmän för Gud. You will win the people of your country for God. Prisa våra Herren. Blessed be the Lord. Mina vänner, vi har en stor Gud. My friends, we have a great. Vi har en mäktig Gud. We have a mighty God. Han är mitt ibland oss ikväll. Here is in our midst tonight. Du kanske har kommit hit ikväll. You maybe have come here tonight. Kanske har du kommit någon problem. Maybe I come with a problem. Men Herren är här. But the Lord is here. Han vill lyfta av problemen. He will lift off the problems. Så du ska få gå ett segrande liv med Gud. So you can walk a victorious life och gå vidare med honom.
Walk further with him. Prisa vår Herre. Blessed be the Lord. Ska vi be samman. Let's pray together. Fader Jesu namn, vi tackar dig för att du mittes ibland oss ikväll. Abba, we thank you for Herre, vi tackar dig för din heliga ande ikväll. Tack Herre vad du har för oss ikväll, thank Herre. Tack att vi får tillbe den levande Gud. Thank you that we can worship the living God. Vi får upphöja dig, Jesus. Thank you that we can lift up you, Abba, Jesus. Tackar dig att du vill röra vid sjuka människor thank ikväll. Thank you that you're touching sick people. Människor som är sargade ikväll, Herre. People are sorrowful tonight. Människor som vill gå vidare med dig. People who want to walk further with you. Vi röra vid dem här ikväll. Touch them, Lord, tonight. I Jesu namn. In the name of Jesus. I Jesu namn. Ska vi stå upp, ta? Let's stand up a little. Ska vi synga den här sången? We shall sing that song. Halleluja kören här. Halleluja chorus. Ska vi synga den? Du tar okay. Ni kan den sången? Ja. Halleluja, halleluja. Halleluja. Halleluja, fire tonight! Fire tonight! Holy Ghost, fire tonight! Var med, var med, var med och kom! Halleluja! Fire tonight! Fire every day! Halleluja! Var med, var med, var med! Bara var med och kom! Rör vi människor, sargande människor ikväll. Kom med elden från himlen ikväll. Rör vi oss, Herre. Rör vi oss ikväll. Det sitter människor här ikväll. Det sitter människor här ikväll. Du det är någonting här på insidan av ikväll. There's something here on the inside tonight. Bara lyft händerna och prisa Gud. Just lift up your hand and praise God. Så går de här problemen i ditt liv. And these problems will leave to you. Det är människor som är här ikväll som har problem. There are people here tonight that have problems. Men Herre vill sätta dig fri ikväll. The Lord will release you. Han har någonting för dig tonight. Yes, something for you tonight. Ska vi synga en sång igen? Vi måste sjunga starkt. Sing that song again.